Hampus, vart har du varit? Vart alla filmer? Varför har du lagt ut så lite på YouTube? Jo, jag filmar min egen serie. Sjukt stolt över att få visa upp den här serien för er. För det är någonting vi har jobbat på väldigt länge. Och jag tycker den är kul. Och imorgon så åker jag ut på tågluff ute i Europa för att spela in YouTube-sketcher åt er här till min YouTube-kanal. Så imorgon åker jag ut på det. Så i och med att jag kommer vara ute i Europa och spela in YouTube-sketcher till kanalen, så kommer jag vara borta från internet i några veckor. Och är du borta från internet några veckor, då är det samma sak som att du är död. Så, för att jag inte ska vara helt död från internet, så har jag gjort den här serien åt er. Det är då 5 avsnitt. Ja, komedi helt enkelt, som har släppts då på viafree.se. Så det är bara liksom att gå in på viafree, eller så laddar man ner appen. Och så är första avsnittet ute nu. Och så kommer det en ny varje torsdag. Och den handlar väl om den handlar om 4 väldigt färgstarka karaktärer, varav en av dem är död. Ja. Och de blir av med sitt hem och måste flytta till Värmland. Och de ska... Och de hamnar i en lokal med en väldigt skum... Ja, ni kommer fatta själva om ni ser serien i alla fall. Det är en halvt vrickad serie som jag har producerat själv. Så att det är så mycket mig ni får i den som möjligt. Och det har varit det jobbigaste jag någonsin har producerat i mitt liv. Vi har blött näsblod och spytt och gått in i väggen och gjorde allting på typ 7 dagar. Ja, fy fan vad kul det har varit att gjort den också. Det har varit ett grymt team som har hjälpt mig. Och... Så nej, jag är inte död. Så det finns en serie åt er på Viafree. Släpps ett nytt avsnitt varje torsdag. Och så länge medan ni ser på den så producerar jag lite andra YouTube-sketcher. Låter det bra? Syns på Viafree, hörni. Och förresten, jag kan ingenting om att tågluffa, så det här kommer bli kul.